Programmet presenteras av mig, advokat Marcus Lodin på advokatfirman Brottsbyrån. Är du misstänkt eller utsatt för brott? Tveka inte att slå mig en signal. Inspelningen igång. Det är förhör med Jakob Ökvist Nörgaard och då får du själv först berätta vad du vet om den här händelsen. Ja, förra hösten gick jag en utredning angående ADHD och jag fick en positiv, eller för mig då negativ dom att jag har ADHD. Så från och med januari 2023 så provade jag ut olika ADHD-mediciner. Och jag fick då förklarat för mig att de här medicinerna kommer ta lång tid att hitta rätt variant av. Och jag försökte att sluta den här ADHD-medicinutprovningen för att jag tyckte att jag blev väldigt personlighetsförändrad och mådde väldigt konstigt. Men då förklarade min läkare att det kommer ta mellan 6 månader till 1 år innan man hittar rätt och det är en väldigt tuff period. Jag har nu själv bett att få sluta med den här medicineringen. Det var också den som gav utslag som att jag hade droger i blodet. Det var ju en ADHD-medicin som heter Elvanse som är en amfetaminliknande medicin. Jag hade också ett väldigt, väldigt tufft år. Jag skilde mig från min fru i mars förra året som jag har varit tillsammans med i 23 år och har 3 barn med. Min mamma dog i somras efter 10 års kamp mot lungsjukdomen KOL. Så hon dog, vägde 24 kilo vid dödsögonblicket. Jag satt och höll henne i handen i juli i somras. Och sen var det så att den här medicinen var inte bra för mig. Jag har fått 3 olika läkare. Karin Hyland på Redagatan 1 som jag gått till efter det här hände. Har sagt att hon tror att den här medicinen var helt felaktig, att hon tror inte att det var den jag skulle ha. Jag var också på beroendeakuten på Sankt Göran och pratade med en läkare som heter Jakob där som också trodde att det var fel medicin. Och jag också, nu går jag på beroendemottagningen i Nacka hos en sjuksköterska som också har jobbat med ADHD-medicin som också tror att jag har fått fel medicin. Så jag har helt släppt all form av medicin och nu försöker jag mer klara av min ADHD med meditation och träning och så. Den här tillfället för den här saken som skedde på E4:an så var jag på höstlov från mitt jobb. Jag jobbar på morgnar i vanliga fall men nu var jag ledig. Så då hade jag haft några festdagar och på morgonen när jag vaknade på det aktuella datumet så vaknade jag av att telefonen ringde tidigt på morgonen. Och jag fick reda på att min äldsta son hade blivit misshandlad av ett gäng och rånad. Vilket gjorde att jag blev väldigt uppbragd och då drack jag lite mer och sen somnade jag, gick jag om och sov och så sov jag hela dagen. Vaknade på eftermiddagen, kände mig fortfarande lite mosig så jag tänkte att jag kan inte köra ännu för jag skulle till min flickvän i Gävle. Så jag avvaktade och köpte hem mat och duschade och så tog jag den här ADHD-medicinen som jag inte då hade slutat med, den här Elvansen. Efter någon timme så tyckte jag att jag var körduglig. Jag kände mig pigg, jag kände mig helt okej. Och tänkte att nu sätter jag mig och kör. Tack och lov med tanke på att jag inte var körduglig så upptäckte ju polisen mig och stoppade mig. Och det var ju tur både för mig och medtrafikanter såklart. För att jag var ju inte i körduglig form, det är ju bevisligen så. Men jag upplevde det så och det är det som har gjort att jag har tagit beslut att helt sluta med den här medicinen för att de indiser jag hade tidigare på att den var konstig för mig och jag har flera gånger pratat med min läkare om att jag har inte känt att den är rätt för mig var ju bevisligen sann och ja, det är därför vi sitter här idag. Men det var ett olyckligt slut på ett väldigt tufft år för mig och jag har nu efter det börjat gå i behandling. Jag går på Nacka beroendeakut, jag tar Antabus. För att jag vill ju då göra mig slå mig om att det här aldrig ska ske igen. Och jag har också begärt att få sätta in alkolås i bilen via Transportstyrelsen. Så jag har varit tagit prover på Prima Maria vid Katarina Barngata. Och sen ska jag ansöka om det via Transportstyrelsen. Mm.
Åklagaren, frågor? Ja, det har jag. Tack. Jag tänkte börja lite, Jakob. Du sa att du var hemma och skulle köra till Gävle, var det så? Mm. Okej. Och hur långt hade du kört till dess att polisen stannade? Mellan Nacka och Sollentuna är det väl... Är det 2 mil? Ungefär. Ja, någonstans där. Okej. Och hur upplevde du liksom trafiken? Var det mycket bilar eller var det få bilar ute? Det var mörkt och det var ganska trafikerad motorvägstrafik. Jag upplevde ju också det här med att bilen började gå konstigt efter ett tag. Så jag var ju på väg att köra av E4 när jag blev stoppad. Men jag tyckte att den gick lite svampigt. Jag hade haft 2 punkteringar på exakt samma bil tidigare. Så att jag kände igen att nu går den lite svampigt, kände jag. Så att jag skulle åka av och titta på en bensinmack var planen. Mm, okej. Och så sa du att du hade druckit bara några timmar innan, var det så? Och sen gått och lagt det, eller hur? Nej, alltså jag drack på natten mot den här dagen. Ja, okay. Kvällen, natten och på tidig morgon vid 4:30 väcktes jag av ett telefonsamtal om den här misshandeln av min son. Mm. Vilket gjorde att jag ville ju åka iväg och träffa honom, men min exfru sa nej, men sov, han är hemma hos mig, han sover, vi har plåstrat om honom, han har varit och, vi har kollat upp att han inte är liksom allvarligt skadad, han hade bara blåmärken och blödde och var psykiskt mest skärrad av den här misshandeln. Mm. Så då drack jag kanske 2 glas vin för att somna om när jag var i det uppräkta tillståndet där på. Mm. Det var en natt morgon så att säga. Och vad hade du druckit innan då, alltså på festen eller? På festerna? Ja, men då var det ju, det var ju på kvällen innan var det ju. Jag var ledig och vi hade haft en festkväll kan man säga, med öl och vin och kanske några drinkar. Ja, just det. Sen när man går till liksom själva körningen, hur upplevde du det? Tyckte du det var... Fram till att bilen började att gå konstigt så tyckte jag att jag låg i helt normal... Ja, du kände inte det påverkad? Nej, det var det som var så obehagligt. Okej. Okay. Jag tänker så här, om du nu skulle till din son då som hade blivit misshandlad, fanns det inget annat alternativ att din exfru kunde köra till eller du kunde ta taxi eller någonting? Varför satte du dig i bil? Nej, jag skulle inte till min exfru, jag skulle till min flickvän igen. Ja, okej. Okay. För att min exfru, alltså vi har väldigt så uppdelad varannan vecka, så att det var inte min vecka. Så att hon tyckte inte att jag skulle träffa honom i det tillståndet han var i då på morgonen och att hon hörde att jag hade varit ute och festa dagen innan. Okej, okay. Ja, tack, inga fler frågor. Försvararen? Nej, tack, jag har inga frågor här. Då är förhöret slut.